Hej allihopa och välkomna tillbaka. Idag ska vi prata om de fem vanligaste uppställning och greppfel som jag ser på mina lektioner. Så häng med! Okej, så det här ska ju då bli lite intressant. Vi ska se om ni känner er lite träffade. Men jag kommer då gå igenom fem väldigt, väldigt vanliga fel som jag ser på lektioner som då bidrar till en ganska stökig rörelse eller sporadisk bollträff, sporadisk riktning, vad det nu kan vara. Det kanske den vanligaste som jag ser, det är egentligen en kombo av två saker. Vi kommer ta den första här och nu. Och det är att vi har lite öppna axlar. Alternativt om man tittar från den här vinkeln, att min bröstkorg pekar lite framför bollen. Ett jättevanligt fel. Och det här i kombination med fel nummer två kommer leda till alla möjliga konstiga konsekvenser om man nu inte vill slå ett specifikt slag. Men de flesta som ställer upp sig så har inte det i åtanke. Så ett jättevanligt fel att få bröstkorgen att peka lite för mycket framför bollen. Och då får mina axlar att, peka lite till vänster. Vad det gör som blir fel nummer två, där när jag ställer upp mig här och ser mina axlar lite öppna, då hamnar mitt bäcken som högerspelare här i lite högerläge. Det kommer då göra att jag jättegärna vill svaja lite här i baksvingen, för att om jag försöker rotera härifrån så blir mitt plan alldeles för flakt. Så de två hänger ihop och ni kommer märka att hela den här listan egentligen hänger ihop som ett. Så vi har då väldigt vanligt öppna axlar, bäcken är lite i högerläge som högerspelare. Sen kommer vi då in på det som det här kanske leder till i tredje hand. Och det är ett ganska svagt vänsterhandsgrepp där jag inte ser speciellt mycket knogar på min övre hand. Allt det här har gjort att jag satt mig i en position att svaja i baksvingen, alternativt öppna klubbhuvudet och ha då en slice, push, alla de här alternativen i vägen. Så där har vi då tre av de absolut vanligaste felen. Öppna axlar, bäcken åt fel håll och då lite svagt vänsterhandsgrepp. Sen har vi då två saker till. Och nu ska vi inte titta på torspelarna allt för mycket, för de gör det här lite annorlunda, med all rätt. Men det som jag tycker mig se på många lektioner, det är att många spelare, framförallt med järnklubborna, står på tok för brett mellan fötterna. Och vad jag menar med att man inte ska titta på torspelarna för mycket här, det är att de gör det också. Men de är tillräckligt rörliga, har så pass schysst tyngdförflyttning att de löser det i alla fall. Scottie Scheffler är världsmästare på just det här. Men för de lite mer vanliga golfarna så är det oftast en fördel att komma in lite smalare med fötterna. Så om ni ska slå ett järnslag så vill jag helst se på ett ungefär två klubbhuvuden emellan era hälar. Kanske lite till, om det är 2,5 så funkar det alldeles utmärkt. Och en liten utvinklad vänsterfot för att då kunna rotera mycket, mycket lättare. Så de här fyra tillsammans leder ofta till en liten stökig position. Och där är många som försöker lösa bara den. Så jag har då lite öppna axlar. Bäcken är lite åt höger. Lite svagt grepp. Hamnar då här. Och då har jag ett skaft som pekar rakt upp i min midja. Eller rakt upp i naven. Nästan inget skaftlut överhuvudtaget. Eller kanske till och med lite bakåt lut på det här skaftet. Härifrån är jättesvårt sen att göra en bra baksving. Så att om jag gör alla de här fast åt andra hållet. Jag har då bröstkorgen square. Bäckenet lite i vänsterläge. Lite starkare vänsterhandsgrepp. Lite smalare mellan fötterna. Och då kommer jag mest troligt få lite skaftlut här även på klubban. Många börjar här i fel ände, börjar med skaftlutet. Man har då hamnat brett med fötterna, öppna axlar, svagt grepp här, trycker då fram händerna. Härifrån så har jag skapat jättedåliga förutsättningar för att slå ett bra golfslag.
Så jag visar återigen en bra uppställning härifrån då. Ett ganska starkt vänsterhandsgrepp leder förhoppningsvis till en square bröstkorg. Bäcken är lite i vänsterläge eller neutralt. Relativt smalt mellan fötterna, lite utvriden vänsterfot och då lite skaftlut på bollen. Härifrån kan jag sen göra en väldigt naturligt fin golfsving som inte kräver hur mycket kompensationer som helst. Så om ni känner igen er någon av de här fem eller alla fem, så försök rätta till det, så kommer er golf att må bättre utav det. Med det säger jag tack för idag, hej då!